Och sitta och så handen domnar bort. Så bara, It's, a stranger. It's a stranger. Helt bara, helt sladdig. Jag hade en period när jag var yngre när jag sov. Alltså typ vände mig i sömnen och somnade på mage då. Men då låg jag alltid med armarna kors. Så när jag vaknade så hade jag ingen känsla i någon av Nej. armarna. Kuken mellan fingrarna. Ja, men Då var det så bara, någon gång vet jag vaknade så bara Nej jag måste testa. Men då var det bara? Han gjorde ett pattknull med kors, <laughs> korslagda händer. <så. laughs> Men den är sjuk. <laughs> det, går, det går ju inte. <laughs> jag hade ju somnat så här. Uh. för många, många år sedan. Jag hade typ Jag tror jag tror hade tre kuddar eller någonting i sängen. Så jag och min dåvarande flickvän låg på en av, mina, en av mina armar. Och jag vaknade, så hade ju båda två somnat. Så jag kunde ju liksom inte resa mig upp. Nej. Jag, fan bara, vad, vad är armarna liksom? Jag bara, Sjukt obehagligt. Ja det är jättekonstig känsla. Den är, glöm, kommer ni ihåg hur det kändes när man kissade ner sig när man var liten? Ja det blev varmt. Jag Jag hade alltid en sån här återkommande dröm. Ja. Det var att jag ramlade ner för ett stup. Aha. Alltså verkligen, du vet, typ alltså, Sagan om ringen-stup. Det tar aldrig slut. Mm. Och sen, när man var så rädd så kissade man ner sig. Aha. Och det var sjukt jobbigt. <laughs> Och sen vaknade man kanske inte alltid. Som man låg där har det blivit lite kallt. Ja det, då blir det uh, rent roligt. Jag kommer inte ihåg att jag kissat ner mig men däremot kommer jag ihåg att jag bajsade ner mig. Alltså, när jag... Det, det In... var ju inte länge sen du gjorde det. Nej, inte bara, inte bara i vuxen ålder utan eh, Vi var uppe hos eh, <här> var ett par grannar över eh, morsan. Jag vet inte varför jag var där men då var jag där i alla fall. Då var vi var ute i deras trädgård typ, och lekte, sprang runt och ja, men var vattenspridda eller någonting. Morsan var säkert iväg, vet. hon var alltid någonting. Eh. Och sen så skulle jag ta på mig kläderna i alla fall. Men då minns jag att, typa, oh, shit nu är det ju, nu måste jag ju bajsa. Mm. Men så kunde jag inte med och fråga dem om jag fick gå in och låna toaletten. Så var liksom, jag fattade inte vad... Nej, nej. För vi kände alltså det var ju, annars skulle jag inte varit där. Nej. Och lekt i deras trädgård. Men jag kunde inte mer fråga om jag fick låna toan. Så jag stod där ute. sket ner dig. Jag stod ute på gräsmattan och sket ner mig. Och sen bara, nu ska jag, nu ska jag gå hem. Så gick lite fun, ja. funny walk. Ja. var ju skav när jag kom hem nu. Ja det är klart det var en halvmil ja. till närmsta granne. Jag var ganska nära men... Nej, det ja, var, tre kilometer. Det var, var otroligt faktiskt. Men du kunde liksom, var det fast eller rinnande? Ja, Vad tänkte du på. kunde lassat ut det och sen? Nej, det var inte att det rann längs byxbenet. <laughs> Tagit in även och gröpt lite. Ja. Ja. Fast då hade man ju offrat kalsonger. Jag, ja. jag satte mig bakom simhallen och sket en gång. Jaha. Och torkade mig med löv. M med löv? Mm. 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 Hur gammal var du då? Jag kan ha varit fem. Fem? Ja men, ja. Ja, men det var nog där 5 fem, sex kanske också. Det blir ju så. Vad ska man göra? Du blev akut. Bakom simhallen är det fönster. Så alla såg dig bajsa? Hela vägen. Ja, <laughs> <laughs> så du public-sket? Mm. Public-shaming. Satte mig nedanför fönstret och bajsade. Så det, man såg min rygg och neråt. Ah. Eller ner uppåt. så. Mm. Jag. Äh, äh, plockade av lite löv och torkade. Det var nog bra att du, torkade, <laughs> att du torkade. Det var ändå bra gjort. Jo men det är inte gött att ha bajs i bajs på stjärten. Nej. Nej, det vill man inte ha. Hej och hjärtligt <skriär> välkomna till avsnitt 103 av Genier spekulerar! <skriär> <Yeah! skriär> <skriär> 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 Vi har fått ett anfall här. Både en nys och... <skriär> <skriär> He needs some <skriär> milk! <skriär> <skriär> Han är som crack! <laughs> Hur är läget? Med Det, är bra. Det, är bra. Det är bra! Det har ju varit påsk. Ja. Och jag fick inget godis eller? Det var ingen som tog till mig? Nej, Nej. Nej. men de var okay. inte glutenfria. Nej. Nej men, vi, ni, ni, du har ju lämnat för, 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 i påsk. Alltså du lämnade Jönköping? Ja. ja, ja. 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 Och du var hemma i Jönköping? Mm. Jag lämnade. Mm. Ja. Hur upplevde du the raggers? Ingenting. Ingenting. Det helt fantastiskt. Jag upplevde inte de asen. Någonting. Men de har ju, jag trodde, när vi, när vi kom hem från Varberg i eh, söndags, uppe vid Axamo, finns ju en rastplats. Mm. Alltså jag trodde det var en tromb som hade dratt förbi. Du vet, de har ju stora trä, eh, alltså sådana fikabord mm. med tak och jävla skit. Alltså de låg slängda nästan ut på vägen. Aj. Är, det någon, kan inte bete sig är, är det någon sån, här. sån där raggare som har vatten och... De kan inte bete sig. Men det är som, vi åkte ju hem lördag kväll. Ja. <hör> så då åkte vi och då var det ju himla fest, liksom. man såg ju va och allting. Eh, och så kom vi där precis efter avfarten till eh, eh, M2 Center, ja. eller Eurostop. Då bara, och då kör jag då. Och så vet, alltså, alla bilarna som är där, då, vi där i stan vid 11-tiden kanske, kom vi hem då är det, De bara racear ju med varandra på e 4 mm -hmm. Och så ligger jag där och puttrar. <laughs> bara, hallå, vi har ungar unga liksom. Och sen bara ser jag som ett lämmeltåg typ, kommer ner från, eh, om man tar fågelvägen från Ryhov egentligen. Ner. Så bara kommer ett gäng grabbar, säkert pissfulla, med varsin bärsra Och bara hoppar över räcket. Ut i E4'an. Och typ står där och bara sätter sig. Och bara... Så de sitter, sätter sig i diket typ? Ja. <laughs> och vi bara vad fan är det som händer? Vilka idioter. Vi. De är ju inte rädda om livet. Nej. Och sen dagen efter så hörde jag på radion. Så sa de bara, ja... Eh, ja, det har ju varit en relativt lugn helg på Elmia eh, i år. Så bara... Eh, 1500 gripanden. Vad <laughs> <Man bara, laughs> brukar vara en olugn eld då kan man tänka sig. Så det verkade ju rätt stökigt. Alltså. Men sen är det ju också det har ni sett den här dokumentären Ragga jävla mm. på SVT? Mm. Och Den är ju fantastisk, de kör ju sitt race uppe i karlstad vi. Mm. Men just när vi kom, började närma oss Karlstad när vi var på väg tidigare. Den Nu om Natt Svart dokumentär om nattsvart? Den ja. klubben som han, ja, de här som, har sina han som, som är Big Brother Ja, av. precis. Ja, ja. Uh, ja, precis den dokumentären. Men de här bilarna de har som är liksom, taken är ju så nedhoppade så att ja. det är ju två personer som får plats i bilen. Ja. Men det, det har man bara sett på dokumentär. Men du vet när vi började närma oss mm. liksom de här kommunerna där detta är en livsstil. Så bara såg man på liksom parkeringarna, det var bara fullt med bilar. Mm. Och De bara satt och bara stod och hoppade på dem. Och... Jag har ju svårt att fatta det. Ja. Jag tycker ju det är, det är lite smutsigt. Men ja, Men, den kultur men är de väldigt tycker ju det är svinget. Ja. Och men visst, de, men bara... de är ju jävligt hatade av... För de är ju inte... Nu, nu ska jag inte säga att det är så, men de är ju egentligen inte riktiga raggar av raggarna. För de verkligen hoppade sönder ja. Nej, men De är ju de en egen kultur inom, inom bilkulturen. En de tillhör ju inte, inte the raggers. Ja, för Där är det ändå lite klass. Om man tänker... Jo men om man tänker... Ja om du jämför med... Nej men nu tänker jag, alltså inte Sandhems-pack, utan jag tänker lite <laughs> mer, Vet, ta verkligen hand om sin bil, ta med frugan, till träffar, bilträffar. Mm. Det är ju klass på dem. De här old school-raggarna. Mm. Men kallas de för raggare då? Eller är det veteraner? Eller det det. Ja, veteranare. Alltså, de vill alltså, nog själva säga jag men alltså alltså, raggare. Ja, men alltså, En raggare för mig, det är en pessfull <laughs> dåre med en skinnväst ja. och ett par myggjagare. Ja, men då, då är ju denna, den gruppen är ju ett snäpp, två snäpp värre ja, ja. än den raggaren som du beskriver. Ja. För de, de är ju helt tokiga. Ja, de är ju pissfulla. Ja. Och... Pissfulla? <laughs> ja, jag fattar liksom inte ens hur deras bilar... Ka, eller de kanske inte ens besiktar de där bilarna. Nej, de skiter i det. det är lite High alla. De är alltså faktiskt gamla som behöver inte ens besikta dem. Nej, det är sant. Det är sant. Ja. De är väl klassade som veteraner. Nej, men alltså jag vet inte. Men jag, det, alltså, det är så mycket fördomar man har. Mm. Vi kanske har... Den bilden man har, det är ju från de raggarna som man, det är fyllda, helt som man <laughs> träffade på när man bodde i typ Mullsjö. Ja. Men, men det är ju pack. Det är ju... Ja. Men har vi någon raggare som lyssnar så kan vi åka med på en raggatur någon gång. Ja, mm. ja det skulle vara kul att ha en gäst någon gång. Mm. Om det finns någon städad raggare som kan stå för... Ja, jag känner ju en som är... Alltså, den här alltså klassen då. Veteran. Men han, han har ju väldigt många eh, bilar. Brudar. Alltså. Nej, men, eh, men, men han är ju väldigt, om man säger det här då om man delar in liksom i fack och allt, där Att han, han skriver väldigt mycket på Facebook och liksom ratar de här då som förstör. Alltså de här som är testfulla mm. <laughs> och, och verkligen hur de förstör för resten. Mm. Det är lite som, eh, som eh, fotbollshuliganerna förstör för supportrarna. Alltså i gemene i, i mans... Eh, folk som inte är insatta, mm. de tror att supportrar är huliganer. Alltså det är lite samma grej tror jag, med raggekulturen också. Men äh, den frågan är hur mycket brylkräm det går i raggekulturen ja, det... per år? Mm. Mm. Den stadsen ska man vilja ha. Mm. Tjena! Vi vill egentligen bara påminna om att vi finns på Facebook och Instagram och våra poddavsnitt hittar man där poddar finns. Gillar ni vår podd och det vi sysslar med så får ni mer än gärna dela våra avsnitt. Det finns också möjlighet för er att stötta podden genom att köpa något typ av merch som vi säljer. Och den butiken hittar ni genom vår Facebook-sida. Tack, Tack för, för att, att ni lyssnar! Ni lyssnar. <laughs> Va? <laughs> ja, men det är vet att mycket säga. Ja. <laughs> <laughs> Tack så hemskt mycket för att ni lyssnar och glöm inte att prenumerera. Ja, det är kaos i Sverige. Upplopp och uh, grejer. Nej. Ja, helt galet. Vad är det som händer? Jag fattar ingenting. Bränna eller lite bilar, det var bara... Det var ju påsk. Ja, det är ju bara roligt att det kommer en dansk ja, till Sverige och bränner koranen. Kunde han inte göra det i Danmark istället? Han gjorde väl det. Ja, han blev väl bortad säkert. Ja, så han var tvungen att komma hit och bränna då. Men där, där, där är ju, det är ju nackdelen med demokratins kraft. Mm. Att det här med yttrandefrihet. Och... Mm. För att jag, jag tänker lite så här Är det yttrandefrihet han håller på med? Det är ju hets mot folkgrupp, vilket är ett brott. För det är ju ingen... Alltså yttrandefrihet, ja visst men det du Den gör är... det är ju hetsa mot en folkgrupp. Ja. Men det är en, grå... en folkgrupp. Det är ju en gråzon För där. Att... Skulle det vara det? Eller det vet de ju inte. Det är därför de får godkänt för att göra demonstrationer. Jo men det är, det är fortfarande det. Ta till exempel NMR då. Om man ska ta de andra nötterna. Mm. Det de gör, det är att demonstrera mot demokrati mm. och mot yttrandefrihet. Mm. De vill ju inte ha demokrati, de vill inte ha yttrandefrihet. Nej. Varför ska idioter som inte vill ha de rättigheterna få nyttja dem? Alltså det är ett givande och ett tagande. Om du vill ha yttrandefrihet och vill du ha demokrati då ska du ha den rätten och, mm. och liksom bruka det. Men om du står emot det så ska du inte få nyttja den rätten tycker jag. För du vill ju inte ha den. Nej. Så då ska du inte få ha den heller. Men sen är det ju alltid det här med demonstration att det drar med sig så mycket människor mm. som har väntat på ett tillfälle att böla ur. Ja exakt. Det och folk som söker någon tillhörighet någonstans. Det är ju oavsett vilken mm. demonstration. Det bästa är ju då, om man, nu, om man nu ska då hårdra det, om man nu ska komma hit och elda koranen, gå inte ut och möta honom då. Låt honom förstå det Precis. själv. Mm. Låt honom förstå att och elda boken själv som en idiot. Och åka därifrån. Ja, ja, ja. Alltså, för han var ju här i Jönköping på råd och, gjorde det. Mm. och det var ju jättelite folk där och tittade mm. på honom. Plus att de började varna i, i kyrkklockorna, ja, var så, så han så fick gett. ju avbryta sitt tal för han hördes ju inte. Nej. Hela. Så här i Jönköping så sköttes det ju rätt. Mm. För Här var det ju verkligen så folk bara äh, låt han stå där. Ja, men då blir det ju det inget upplopp heller, alltså, så är det ju. Det är, ja. Men, nej, jag tycker bara det är... Sådana nötter borde det. de ju... Kan vi inte sätta alla sådana på en, en ö någonstans en och se hur de klarar sig? Mm. Det, Men det, är ju, det är ju som du säger mycket. så länge folk går dit så blir det ju så här. Mm. Mm. Hade folk bara, För grejen att provisera. Han vill ju till exempel att muslimer ska blir provocerade och blir hotfulla och aggressiva mot honom. För då, har han ju, då filmas det ju, och så säger han se hur galna de är muslimerna. Uh -huh. Hur de håller på. Mm. Men han visar inte varför de håller på som de gör. Alltså det är så här. Mm. Du visar ett, en sida av myntet liksom. Ja, exakt. Det hade nog varit bättre om folk bara sket i det. Ja, Ignorerade det bara. Titta uh -huh. på honom och skaka på huvudet och gick ja. Men... Eh... Något annat sjukt. Jag läser ju lite ibland. hitta lite roliga grejer på nätet. Mm. Men nu hittar jag inte den här. Men eh, Det är som vanligt då ett företag i... Texas! Nej, det är inte Texas, men det är USA. Oh. <laughs> United States of America. <laughs> America. <laughs> <laughs> Nej, men eh, forskningen om Alltså, att klona. Mm. Det har ju funnits länge. Liksom, då är det från de här fåren och klorna. Var det 90-talet? eller? Ja. Men eh, nu har det ju ballat ur fullständigt. För nu finns det ett företag som kan klona ditt husdjur. Mm -hmm. Vilket betyder att du kommer aldrig uppleva sorgen och förlora ditt husdjur. Så att du skaffar din hund eller katt, eller vad det är? ger DNA till det här företaget och sen har de liksom en backup, <laughs> två-tre backups som ligger där så att när din hund blir påkörd eller eh, din katt blir är så bara skeppar de ut en ny. Och här då får du Det blir ju inte samma sak ändå. Alltså det, precis, det, det där är ju precis som att köpa en exakt likadan hund. Mm. Det är ju en klon, så det är ju, den är ju jo, det, exakt likadan. Jo men det spelar ingen roll. Och personligheten blir ju... Jo men personligheten blir ju inte samma ändå, för du har ju inte uppfostrat den hunden. Nej men alltså du får den ju som en valp. Om det nu är en hund då. Du får den ju inte samma ålder som den som dog. Nej. Mm. Så du börjar om. Ja, men det, men då är det, det ju... Då, då kunde du ju lika gärna köpt en vanlig valp i samma ras. Mm. Det är, precis, det är, det är så man... en vanlig människa skulle tänka. Ja. Men det här företaget är fullkomligt förrodas ju. Mm. Och det är ju inte bara det. det har de ju Barbra Streisand som PR-... Hon har ju 78 katter typ. Så hon har ju klonat alla de där. Men sen kostar också två, Jag tror det var 200 000 dollar. Och folk liksom bara... Ja. Eller köper en ny hund för 5 dollar. Ja. Men det luktar ju det är Pet eller lång <laughs> <laughs> Men Det är, så, det är amerikaner. Ge yeah, den där hunden This is år. This is the, my fifth dog. In the same, he, he's yeah. the same dog. Se ser bara den där jävla katten. där, är Pet Sematary. Mm. Han var inte så god när han kom tillbaka. Ja, det kan inte vara... Det, där, det är inte rätt. Nu, nu har man liksom gått för långt. Mm. Tycker jag. Hålla man tillåter inte hunden och katten och dö. Nej. Dö, du får inte dö. Tänk om de vill dö? Ja det gör den ju. Jo, men alltså att man typ... Äh, det, det, det är ju fruktansvärt egoistiskt om inte annat. Stackars alltså djur det, det, ja, du vet är det som grej, blir född på ett, nej, ett nej, labb. Ja men för visst, men för grejen är att det är fortfarande exakt samma sak som att köpa en annan hund i samma ras. Ja. Det är ju, det, för det är ju inte samma hund. Det är, ju, det är samma gener. Men då kan du ju lika gärna gå till samma uppfödare. Ja, en, samma ken du köpt, kennel. Äh, ja, samma ja. kennel. För det är ju exakt samma grej. Mm. Men den vill ha. Mm. Nej, de vill ha... Du vill ha just den hunden? Du de de vill veta. Hunter. <laughs> my old dog hunter. I wanna, I wanna, This here is hunter number five. Hunter number one, two, three and four is dead. I wanna know that it's is my dog. Shoes on the same leg uh, out in the backyard. And that dog wouldn't do that. Only Hunter do that. This <laughs> men, is the same dog. Men kan de klona liksom alla djur? En snake. En... <laughs> en, snake. en snake, en spider, är som en snake. <laughs> de lever ju typ i 70 eh, år på De går ut som att säga alla husdjur, så att det är vad man räknar som husdjur då. Men, eh, ja. ja men orm är ju husdjur ja. säger de ju. Egentligen allting utan en människa, för det är ju, får du ju inte klona. Men det är det som är så sjukt, för att egentligen så kan du ju det. det är ju sam alltså, hur långt ifrån är vi att vi hamnar på precis samma grejer där? Man förlorar ett ja. barn och så bara Nej, jag får en ny här. Det kommer ju säkert komma. Det är crazy. Men jag kan vi kommer men, inte dö. Jag kan ju ändå sätta inte... in mig i det mindsetet att det är ett... Alltså, okay, du förlorar ett barn eh, och så får du då ett klonat barn. Men man vet men ju hela tiden jag, jag att det är samma. Jag kan ju inte sätta in mig i mindsetet om att det är samma barn. För Nej. det är ju inte samma barn. Nej. Ja, men om det, ja, men hur, hur, hur blir det då? om man säger man klonat ett barn. Ett barn som dör vid födsel. säger mm. vi. Och det dör mm. av någon anledning. Mm. Klonar man barnet till en viss ålder då? Eller klonar man det... Vadå till en viss ålder? Nej men alltså... Alltså, till för, alltså det nio månader. På. Ja, du kan ju inte klona så du får en 60-åring helt plötsligt. Det var inte så jag menade, men jag menade alltså inget foster. Eller klona du så att du börjar om ja, ja, in ja, i magen? Ja, då? Ja. Eller kan man klona ja. så att det kommer ut en ja. mä? Mm. Ja, du, <laughs> du får en, <laughs> en <laughs> nej, <laughs> nej, nej Så då blir det ju foster. Ja, ja. Så du börjar eh, om i magen? Ja, kan man säga. Om det hade funkat. Eller Och Du behöver inte ens göra i... Alltså då har de ju en, som de här djuren, då till exempel. Då har du en surrogatmamma. Så, så du, då kan ju då... Du bara sätter in det liksom? Ja Så är det klart Så blir det... Så kommer Budbee sen mm. <laughs> <a hunter>. no. <laughs> My hunter I'm a My I love that dog <laughs> I love them dogs I always would by my side. <laughs> We hunt some ducks I min mean, hunter. Yeah He got killed by snake 10 times But this motherfucker, there's something wrong with him, he's a vegetarian He <laughs> don't eat ducks <laughs> He eats cucumbers and... shit fan det är lite läbbigt alltså. Ja, det är skitläskigt. Och det var ju samma det här som, det var ju en, en eller läkare i var Kina, tror jag va? Som också började så här, genmodifiera, jag vet inte om de pratar om det, men barn. Alltså tvillingar. Och det var ju, det är ju inte okej okay, såklart. Det är ju jätteolagligt. Men då tog jag ju eh, enäggstvillingar. Och Den ena genmodifierade han. Alltså typ tog bort De visste att det fanns vissa grejer typ i familjen eller att ja, vad det nu var. Och Så skulle han se följderna om de växte upp då för att se hur olika de blev. Och Det var ju verkligen så typ. den ena hade ju inga av de sjukdomarna ärftliga då, som den andra hade och senare fick också. Då. Mm. För Han valde ju sådana människor som hade kanske medfödda sjukdomar. Eller vet det var väldigt men han blev ju helt... För när det kom fram såklart. Jag tror fan det. Men det väcker ju också den frågan då. Om man får det valet, mm. när ditt barn föds, liksom att vi kan ta bort alla ärftliga sjukdomar. Mm. Egentligen skulle skulle inte säga nej till det? Mm. Men, men, det ju... men samtidigt är det ju inte upp, egentligen upp till dig. Alltså, eller, det, det är en väldigt svår moralisk fråga där. Mm. Det, är typ, det är inte så ja, Man leker ju Gud liksom. Ja. Så att, eh, Ja. Det är svårt. Det, ja. det, det är ju lite som den filmen där, vad är den heter, den där ö, eller planeten där. De är rika, flyttar upp till en annan planet så har de en sån där maskin så de blir friska liksom. Och alla som är sjuka får vara kvar på jorden. Som de försöker ta sig upp. Med Matt Damon. Ja! Oh, vad fan heter den? Jag kommer inte ihåg vad den heter. Nej. Nu tänkte jag bara på Inception. Men det är, ja, nej, men jag, är det den har jag... krymper dem nej, nej, den andra en annan Matt damon filmen Ja det är det säkert. Nej, ja, nej. nej men de ska ju åka med en sån här rymd ja. upp. Ja Fremas så är den på jävla, ja, jävla rymdstation där uppe. Ja och ja. han blir ju typ strålad ju. Så han är ju jättesjuk så han måste ju ta sig upp mm. dit. Ja just det. För det, att lägga sig han. i den där maskinen som det, just, gör dem friska. Liksom. Tar bort alla sjukdomar. Mm. Ja. Ja. Men det är ju det, Vi är, det är ju säkert inte långt därifrån. Nej. nej så är... Ja. Det är skrämmande. Ja. Men samtidigt är det ju det, folk måste ju vara sjuka för att det ska, ja. det ska generera dollars. Plus att om ingen dör, Nej. då får vi också problem. E -ja. Ja. Tyvärr. Oh. Vi hade ju en eh, praktikant äh, på jobbet. Mm. Nu har jag gått på föräldraledighet, men jag kom in här, <laughs> vi hade en kollega som slutade nämligen, eh, på en fredag då. Och då tänkte jag att ja, jag måste komma in för vi skulle köra lite AW. Liksom och, eh, och så skulle vi ja, ut och käka och, så. och Då kommer jag in, jag har ju varit hans handledare. Jag har ju varit världens sämsta handledare kan jag säga. Jag kommer in och då upptäcker jag att det är hans sista dag också. Så då får man säga att typ, han är ju ganska skön om det, men ändå. Och du vet, den här, men, han kommer säkert gå jättelångt i livet. Men han kommer ju bli någon... Han är väldigt speciell. Så han kommer, när han hittar sin nisch då kommer han bli stor tror jag. Men mycket märklig människa. Alltså, det går inte riktigt att förklara. Men det är Bara som ett exempel. Vi satt inne och pratade om... om eh, eh, jag vet inte hur vi kom in på det, men vi pratade med Kristoffer Rob eh, Robin. Du vet nallepu. Mm. Och då bara, Han bara snappade upp vissa delar. Så han bara, eh, eh, vadå, eller heter nallepu Kristoffer eh, Robin? Och vi bara, ja. Han bara, ja, ah, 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 okej. Okay. Ah. Så har vi drygat oss, men vi har bara drygat oss. Vi har tänkt att Ja, men så dum är man ju inte. Men han har ju verkligen eh, trott på allting vi har gjort och sagt. Vi hade ju en sån hattceremoni varje dag klockan tre. Där vi delade ut en hatt till någon helt random. Så. Då spelade vi eh, The winner takes it all. Musik, alla ställer sig upp och så sjunger man med. Det tog ju tre dagar, men fjärde dagen då ställde han sig upp och började sjunga också. <laughs> och Sen fick han hatten. Och vet, jag har aldrig sett en så lycklig människa. Han vet inte vad han har gjort ens, men han fick det. Han, han var ju så jävla glad. Men i alla fall, så det var sista dagen då för honom. Och Vi ska eh, ja, vi ska ut och äta. I alla fall. Och Vi har lite ölutdelning inne hos oss. Vi brukar ha det på fredagar. Och, och Då säger han att ah, men jag måste gå och köpa öl så jag har lite jag kan dricka sen. Jag bara, nej nej, nej det vi får vänta tills klockan tre. Ja, vad händer vi klockan tre då? Eh, för då har vi inte kört men innan på ett tag. Nu. Vi bara nej men det får du, du får se, det får se. Och sen glömde vi göra någonting vi tre. Så han blev superstressad sen. Så vi kan springa iväg och sen kom han tillbaka i alla fall. Och sen så går gänget här ute går och ska käka. Och vi kommer då för vi håller på med vår ölutdelning. Ja men vi kommer sen. Ja, så går vi, larmar på här och går iväg och sätter oss där. Sen tar det säkert en halvtimme innan vi kom på att men vad fan är Benjamin? Och vi bara men vi trodde att han gick med er. Så ni har larmat in honom? Här. Vi trodde att ni, han gick med er när ni gick. Nej, vi trodde att han gick med er. Han var inte kvar när vi gick. Så satt vi så och man får ta han vägen? Och Jag ringde honom, och vet, skriver till honom, ingenting. Och sen bara, alltså han brukar ju vara rätt länge på toan. Så jag, jag skriver bara, om du är på toan, kom inte ut, i är larmat. Vi går tillbaka hit, kollar. Nej, han är inte där. Han bara försvann. Han skulle följa med. Ni har inte sett honom sedan dess? Nej. Han dök ju aldrig upp. Ni har mindfuckat han till... Han trodde liksom totalt. att det är ett skämt, vi ska inte ut och äta. Nej, Jag, jag vet inte. <laughs> Sen, äh, jättelångt efter, då skrev han... <laughs> typ bara... Ah, uh, sorry, ah, det kom upp en grej. Ja. Och då skrev jag typ alltså, vi var ju faktiskt oroliga. Du svarar ju inte om man ringer. Han blir ju skitnöjd, typ. tänk om han bara har gått ut och... Ja, men så här, vi, han kom upp med Missing People dagen efter någonting. Ja. På Facebook. Ja, så det var en väldigt speciell, äh, jättekonstig situation. <laughs> ja. Men han var nöjd med sin praktikplats i alla fall. Mm. Sa han. Mm. Jag får Vågar inget annat. <laughs> Nej, jag tror inte det. Du, du står på hans kill nu. Ja. ja men det är lite som man vet när han kanske kom in en annan dag och tar fram en mauser. Ja. Kanske det! Ja. Men nu är det ju snart sommar Ja, ja. ja. Vad tycker ni om kräftskiva, då? Jag vet Jag inte Alltså pre-barn var det, det bästa viste visste. Då var du full? Ja. Ja men vad är det för... Ja. Nej jag vet inte. Jag... Nej, jag... Alltså, det är trevligt med kräftskiva, alltså umgänget. Mm. Jag äter typ två kräfter. Mm. Alltså jag har en regel som säger att jag ska ju helst inte bränna fler kalorier än vad jag äter vid en sittning. Ja, men då är du ju fruktansvärt oeffektiv i ditt skalande, skulle jag ju säga. Ja men du ska inte behöva jobba för maten på det sättet. Nej, jag håller med dig. Jag tycker det ser... Folk sitter där och bara slafsar Grottade. och suger och knäcker. <laughs> och det är så lite mat i de där rackarna. Mm. Om det nu inte är så att som han här är då, som är men kräftbens, kräftbenssugaren. Ja, men jag fattar inte, om du vill bli mätt då kan du fan äta upp skalet med. Ja. Ja, men det är lite Var mer svårarbetat. Men grejen är att det, är ju, det blir ju en belöning när du väl har kommit fram till det där goa, göttiga... Men vilket är det göttigaste på hela Nej, men Det är ju såklart alltså, så är det ju. Alltså, Det, det, det mesta jobbet du ska behöva göra en, när du käka mat det är typ lyfta kartonglocket på en pizza. <laughs> eller på en burgare. Mm. Det är typ det, det, är det jobbet som är under. märks att nu ni kommer inte här. klara er när det är apokalypsen mm. Ja Jag tänker inte likna kräftdjur. Nej men alltså, Det är trevligt och jag tycker kräftor är jättegott. Mm. Men i och med att jag bara äter klona och skärten för att jag gillar inte att suga hjärna på dem. Eller slicka smöret. Rövsmöret! Det gillar det, du! Det är så gött! Ja, ja men om man är så... Olla... Eller vad säger jag? <laughs> Okej... <Okay. laughs> Olla du! <laughs> den slicka lite, slicka lite på ögat bara. <laughs> Nej men Det är, är svingött att ja, gropa ur det hela... Jo men då är det ju en annan sak, för du tycker det är kul. Ja, kul jag vet jag när det är gott. <laughs> ja men Du säger ja men det är så Nu framstår det ju som att det här är vad jag gör när jag vill ha roligt. Så är det, ju. det är ju inte jag går och köper till en kräftor och sitter <laughs> och skalar hemma. <laughs> i funding, nu ska vi äta kräfter. <laughs> för det är ju, jag, jag, jag kan ju hålla med om att det är, dels är det ett sjukt konstigt beteende. Alltså det är det ju, att sitta och käka såna här kräfter. Och sen är det ju det ganska äckligt, framförallt det aftermatch. Alltså den här stanken, du får ju aldrig av det från fingrarna. Nej. Typ, eh, nej, och, allt det där. Alltså, nej, och sen är det inte så städat då när man har fått i sig några <laughs> En halv flaska ja. Nej men alltså, kräftskiva, Själva konceptet kräftskiva tycker jag är bra. Mm. För man får träffa folk som man tycker om och man, man umgås. Och sen de som, de som är hardcore kräfters, eaters, de käkar sin grej. <laughs> jag tar två, mm. och sen så, äter jag ju med, sen så käkar jag ju paj och bröd. Jag äter, äter. noll kräftor, äter paj och dricker sprit. Mm. Men det är ju också så här. det är ju, det är ju det är mycket jobb för de här kräftorna om man inte gör det enkelt och köper några kinesiska <laughs> jumbo-kräfter typ. Nej men det ska ju vara äkta, det ska ju vara liksom fiska. Ja, vet, Jag, jag har fixat, fiskat mycket kräftor. Mm. Men du, fiskar dem men nu äter de inte? Eh, nej. Okej. Okay. No. No, no, no. no, no. <laughs> nej, men, men det är ju mycket, mycket jobb att fiska kräftor med. Du vet, jag går ju runt, på, på, runt bordet sen och samlar upp det som är kvar. Nej, så det du gör kan. du inte alls det. De som inte vill ha? Jo. Du tar alla... Då tar du resterna. Nej, inte resterna så, men alltså typ att du tar... Du, vet, du har ju flera fat med kräftor. Ja. Mm. Du går ju runt och tar, samlar in allt det. Alltså kräfterna som är över äter jag. Från fatet då? Ja, ja. ja jag tänkte inte, du gick i person, från... person till person. Bara, ursäkta, har du en kräft, alltså? Kan jag ta det i huvudet där? Ja, men Det kan ju i och för sig göra. Har du sugit hjärnan på den än? Har du sugit färdigt där? <laughs> nej men typ, Johanna är ju som, som dig då. Äter, hon äter inte ens klona, hon äter bara skärten liksom. Det är ju waste. Det är klart att då tar jag ju det, resten. Mm. Det gör ju, ju. Och är det någon annan som, som inte har... Ja, hit med det då. Ursäkta jag tar mig. det. Gunnar, jag ser att du har inte sugit i dig benen där än. Kan du ge dem? Det är så gött också, man får ju ta i så man får eh, typ, eh, vad heter det, blodtrycksfall. Man ska suga i sig här också. Men har inte du här när du går på kräftskiva, så du har liksom ett bälte, typ ölöppnare, <laughs> en sån här kloknäcka som du bara... Nej, men däremot så, och sen har, jag... Däremot så har jag ett kräftförkläde. Sätta på. Ja, du har det. Ja, det är klart. Det är till. Ja. Men det är också det här, just att när du fiskar de här kräftorna, ska du åka ut på kvällen. Mm. Fixa till de här burarna, slänga ner dem. Sen ska du åka ut tidigt på morgonen, dagen efter. Och det är ju mysigt. Ja det är jättemysigt. Så. Men så sitter du där och halar upp den där. Mm. Så tror du att du ska vara så sjukt mycket kräftor i, så är det bara typ små. Mm. Bara, äh. <gör> <gör> Efter 50 burar så bara, ah, jag har fått ihop 24 stycken. Mm. Så bara, ah. <gör> och in, lägger dem i sumpen. Får de ligga där några dagar och liksom... Att sig. Ah. De blir ju ren, renade. Mm. Och sen så ska de kokas. Mm. Det enda som är så när de ligger i en hink, det låter som att någon rör om i en, i en typ i en kittel med styvade makaroner. <laughs> ja. Jag tycker det låter så obehagligt. Ja men det är faktiskt vidrigt. Jag är mer då bara sätta mig färdigt. Så. Jag är inte heller så mycket för Men någonting vet. som jag tycker ser så sjukt gott ut, som jag aldrig har ätit. Det är ju så ugnsgratinerad hummer. Med mm. mm. typ smör och, mm. och mm. vad de nu lägger på. Det är gott. Jag vet ju, jag inte, jag inte att men det ser så sjukt gott ut. Ja. Lita på Men där är de ju uppskurna. Ja. Så där är det bara att köra ner gaffeln. Smä, smä, smä. Du en behöver schmä, schmä. En, liksom en inte, sån liten minigaffel. Ja, du behöver inte ha liksom en uh, hovtång för att äta mat. Tamar. Polygrip. Ja. Ja. De här halm och för att käka middag. Ja. Men ja, något som också är jävligt nasty. Det är de här nattmarknaderna i Asien. Ja. Ja, Man de glider det. in på en sån här lång gata. Och det är bara humrar i fan alla olika möjliga färger. Mm. Och de är helt tokiga. Bara. De är ju så sjukt snabba. De bara knäpper iväg, fast med sjätten, då mm. Och såna här sjöormar. Oh, fan. Du vet, så sitter, är det hur många som helst Du vet, i en eh, trång låda. Så är det ett litet hål där uppe och då ser du Sitter en orm med huvudet ut så. Bara titta. Mm. Helt livlös. Bara. Så sjukt nasty. ut sitt öde. Det är liksom... Det, uh. mm. och, ja, och de alla, allt ska ätas. Typ. Ja. ja, det är äckligt. Där är det så här där ska du äta allt möjligt skit verkligen. När vi var i Vietnam, Anton, ni vet. Mm. Han köpte sådana här. Sugarcane juice mm. <laughs> Som typ pressades genom en mangel. Och man köper ju inte det som svensk. Nej. Mm. När man inte riktigt har samma tarmflora. <laughs> oh. <laughs> och den typ, De bara typ skopade upp det ur ett gammalt tråg. Typ. <skratt> oh. <skratt> och bara smällde på ett lock och gav en ett sugrör. Vill minnas att han blev ganska dålig mm. Det är ju eh, pretty nasty. Ja, det är sjukt nasty. Det skulle jag aldrig köpa. Nej, Det hade jag inte vågat. Nej, framförallt, alltså alla, den, den där typen av asiatiska länder, eller det är väl nästan alla asiatiska länder rättare sagt. Det är ju ja, en liten annan matkultur om man säger så. Så man får ju verkligen Vi eh, har precis och pratat om att vi sitter i Sverige och suger insektsröv. Mm. Men eh, i Asien, där har de konstiga matkulturer. Mm. Men det har vi ju inte här. Men det är ju vart, du, vart du än kommer så är det ju en annan... Men de har, de har en hel del nasty ja, där Jag skulle nog ändå speciellt, påstå att de är äckligare än vi i Sverige. Jo, jo, jo. Speciellt de här grejerna man har sett, där de har liksom... Ja, men, och... nej, men inte Ja, det är ju helt nasty. Men just det här ägget, Alltså typ som ett hönsägg med ett foster i. Ja, ja, ja. Det, är, det är nasty! De äter det? Ja, de ja. äter ju fostret. För de ska äta Det Det, det är väl rått också? Alltså, man Eller, det vet inte... jag inte om det är Jo det... men jag tror det, att de liksom bara kläcker upp det så kommer den... Så bara ligger det Det, det foster är bara... Är den död ens? Men såg inte du det när du var i Vietnam? Såg du inte sånt? Jag vet, inte. Jag vet inte. Men är den ens död? Ingen ja den är död. Jag tror inte det. Jo, det är ju typ. Ja. Det men ju, Den bara sover. Det är ju typ... Ja, den kläcks ju. Det var det äckligaste ljudet jag hört i hela mitt liv! Men det har ju typ kläckts ju. Det är ju ja. ty, den är ju typ på väg ut och så bara... Ja. Sen kommer någon och bara... Ja. Men det finns ju ett sånt eh, museum ju, är inte det i Malmö? Jo, med alla såna här ja, just det. Matkoma var ju där. Ja, just ja. Det. Ja, eh, vad fan hette det museet jag? Eh. Nasty Food. Alltså, Ja men det var något sånt som typ så här, uh, ja, men Där kan du testa allt, typ Apiana och ja. såna här grejer. Det skulle faktiskt vara jävligt kul att besöka det. Ah. för att jag tror att jag skulle våga äta så mycket, men i alla fall se vad fan... Det sjuka är vad de har där från Sverige. Alltså, jag kan säga, det är saltlakrits. Nej, Saltlackris Är Salt, ah, inte det från Finland? Ja, men alltså från Norden då. Ah, okay. ah, ah. Eller så, en av de grejerna. Ah. Då är det så här, alltså typ sågodis. Mm. Så mycket så amerikanska ja. eller brittiska eller vad det nu är turister vägrar ju käka. De typ spyr ju av det. De klarar ja. inte av det ju. Det är så mycket salt i vårt godis också. Va? Ja. Är inte det att de det är choklad och allting. De pallar inte det. Liksom? Men jag kan säga att jag hade nog inte ätit någonting där nere. Jag hade gärna följt med och sett någon annan äta. Alltså, jag har ju sett <laughs> några om grejerna hon käkat. Det är vidriga saker alltså. Jo, nej jag tror fan inte jag skulle äta något men, så mycket redan. Men ni är ju inte så äckelmagade ju. Nej. nej men det beror på vad det är. Jag kan prata om det men jag skulle aldrig stoppa i mig. Men Du har nog kunnat käka det mesta. Jag tror det. Har du kunnat dra dig i en Ja eller ett sånt foster. Hade du gjort det? Nej det hade jag inte. Och du vet det var knastra. så. Alltså. Men aphjärna skulle jag nog... Alltså inte rått såklart. Det får ju vara tillagat. Ja men det är tillagat. Ja ja då. Är det... det är ju som köttfärs. <laughs> det är det, det är det. <laughs> Jag går och jämför, alltså, din, ta din helg tacos du, du tycker att eh, lever, det är som stek? Ja, men lever, är ja lever är ju Ja Men det är, det är ju inte som stek? Nej, Nej men det är gött. Du kan ju inte säga att hjärna är som köttfärs? <laughs> Nej, det ser ut som det. Så därför känns det ju som om det skulle vara lite som köttfärs. Jo men det ser ut lite som köttfärs. Ja, men det är en jävla skillnad på att se ut och men har du ätit aphjärna? Nej! Nej för vet det, <laughs> men jag vet. Det, det kanske smakar precis som köttfärs. Ja, det det var ju inte det vi sa, vi snackar ju inte om smaken. <laughs> Snacka om konsistensen ut. för fan. Ja, men den är nog ganska lik. <laughs> ja. När den är tillagad. Nej, det tror jag. Jag tror inte, jag. Lite som kycklingfärs kanske mer. Ja. Ja. Den är lite liksom... Den är lite blekare. Mm. Inte ens tillagad lever. Det har Nej, ju alltså, helt, helt, helt ärligt, jag tror jag nog att aphjärna skulle... Nog... Alltså du vet, ofta du, du, inte när du käkar någonting så du aldrig käkat, så, så typ säger du typ ah, att det smakar typ som kyckling. Mm. Jag tror typ i, i princip att du skulle säga så om du upp APN mm. också. Om du inte vet att... Ja, Men typ orm, det smakar ju som kyckling. Ja. många ormar har det ätit? Jag har ätit. Har du det? Right. Ja. H hög, högorm? Nej, i Thailand. Men det var ju liksom som... Kobra eller? Nej, jag vet inte vad det var. <skratt> <skratt> jag fick fånga den själv. <skratt> <skratt> Nej men... Eh... Men det är ju mer tanken alltså alltså, att man vet vad det är. Ja, det är exakt. det som gör det äckligt. Alltså jag, skulle nog, jag, jag skulle nog kunna... Alltså. Ja, det är exakt det som är grejen. Mm. Att du vet vad det är. Du vet det är mm. Därför kommer spärren. Och ja, exakt. Det. Man, det är det man tänker på. Liksom. Men det är nog lättare att äta en aphjärna än det där fostret. Ja, Ä ja, gud, ja. Kycklingfostret. Ja. Det tror jag med. Men finns det... En, ja. men sen, är det sen har du den grejen... Men typ koöga. Jag kan säga att ko tunga är inte sexigt. Men det, men det är gott. gott. Nej, oh, det är Jo det tycker jag är gott. Det lurade min mormor i mig en gång. Hon sa att det var leverpastej. Ah, fint. Så nu oh, jag oh, två matcher. Jag tror jag har käkat kotunga en gång. Tjurpenis då? Nej det har inte ätit. Nej, dåligt ja. med det. Inte jag heller. Den är ju jättelång. Men smal. Ja. Jättekonstig. Nej. Uh... Ja, jag vet inte. Alltså, jag skulle nog kunna... Uh... Testade kanske, men det är, där, du, det är just den där grejen att du vet vad det är, därför så får du... Alltså såhär... sådana innan du ens känner smak. Det var ju likadant som när vi gjorde ja, filmen, då vi testade anknacke. anknacke ja, då var du, Innan man ens hade smakat på det, för ja. att man visste vad det var. Och det var ju rätt gott. Och det smakade ju, Eller, ja. men det smakade ju ingenting. Alltså det smakade starkt... Det var ju marinaden och, som smakade. Ja. Typ. Och så smakade lite kött, men det var... Nej, men sen att det såg ut som vakuum på ja. ja, Det var väl det som gjorde det. <laughs> Nej, men just att när du kan ha ögonkontakt med din mat så är det inte så gött. Därför skulle jag inte vilja äta ett dött kycklingfoster. Ja, men det är som sådana här man ser här matlagningsprogram. Och det är också säkerligen från Asien också. Det här mm. När de, Man får in liksom, typ en fisk som ligger och andas. Ja, som sprattlar liksom på... Ja, det är knappt de sprattlar, men de ligger liksom... Mm. Och sen ska du bara liksom... Men det har jag sett. Men då har de ju lagt ut och sen... Jag är rätt säker på att när man har han ställt fram den och sen så tar de en eh, karaff och häller vatten över den. Så den typ bara... Så här kan liksom bara... få lite liv i mig ja. och sen ska man bara... Det är ju sjukt ju. Ja. Varför? Men Skulle ni, skulle ni kunna tänka er att och testa blåsfisk? Nu? Nej. I och med att den, det är ju livsfarligt. Den, den är ju deadly. Nej det förstår inte jag. Den grejen fattar jag inte. Varför skulle man, man vilja utsätta sig för någonting som kan döda dig? Du måste ju du måste skära, skära upp den exakt. Ja. Du får ju inte, inte skära hål på Säcken. magsäcken. Eller? Ja det är något sånt där. Ja, Och då är för, det, det. för då utsöndrar den gift i köttet som gör att du dör om du äter den. Ja, det är ju en, speci det, det, det är en sån här specialitet de har ja. i Japan. Det finns ju någon annan sån fisk också som måste tillagas på ett rätt sätt. Annars ja. så dör du. Ja, det vet jag inte vad det är. Jag vet att blåsfisken ja. är riktigt deadly om du, om du inte gör rätt. Och de som måste käkat det säger att det är gott. Men, men är det värt det? Nej, är det värt det? För det, det är någon sån här typ... Det är ju, men skär du upp den själv då? Nej, det, nej, för fan. Du måste ha licens för att skära upp den. Ja, men då behöver det, det ju, egentligen inte vara några problem? Det är ju en sån... Uh, en sån japansk kock. Och det är inte vilken japansk kock som helst som får göra utan du måste ju ha en licens för att göra det. när han kommer bakis, bakis i i jobbet och bara... Ja. Pff, <laughs> uh, det är nog okej. Okay. <laughs> <laughs> men alltså Det är helt sjukt för det är ett nervgift de har i sig. Så du blir ju... Får du det i dig så... Alla dina nerver typ, du blir stel som en pinne typ. Hm. Och så dör du inom loppet av x antal minuter eller fan det Jag tror du blir, precis, du blir paralyserad ja. och sen så börjar du svettas ja. från alla, ja, alla kroppsöppningar. Ja. Nej, men det är så, det är typ, brinner vatten ur öronen typ. Mm. Och sen dör du. Av vätskebrist. Jag tror ja. det är så. Något sånt. Jag, jag ska inte ta gift på det, <laughs> men, jag vet inte, men jag har sett en dokumentär om det där. Jag tror det, det finns ett x antal kockar i världen som får handskas med den fisken. Undrar vad de har för lön. Mm. Känn press på jobbet, har du känt det Ja, oh, shit. Men det är så, tas din licens ifrån dig då om någon dör? Förmodligen. Det måste, det, ju... men det måste ju vara så tydligt felet så att man inte kan missa det. Men sen så tror jag att de är så pass... Ja, du kan inte servera liksom. Nej, men en... sen tror jag att de är film. så pass de kockarna är så pass inlärda i det så att de vet ju om de gör fel eller om de gör rätt. Ja. Så gör de ett